Carrasco. Och här på Diakite kommer. Men hur kan inte göra mål? Hur kan man inte göra mål? Hur kan VSG fortfarande ha en nolla i målprotokollet? Det är fullständigt otroligt. Det här är ju 1-2. Trots det varit en av målvakterna som tvingats att göra flest räddningar den här allsvenska säsongen. Åker Tyckosen ut. Ja. Tyckosen har ju ett gult redan. Och det gula kortet där uppe. Och då är... Oj då, vad är det där? Det är en gåva! Det är en supertabbe! Och Bergström sätter 3-0 efter att Fenger, jag vet inte vad han gör, men han ger dem 3-0. Hammarby rasar samman. Mjällby flyger. Bra spelat. Från Baldursson vidare till Kassem som tittar in åt mitten och här inne. Guys, vad händer inne i straffområdet? Oj, och titta! Här kommer Amat Kario som är så nära att göra sitt första allsvenska mål. Den passningen är så fin. Det här är riktigt slarvigt när det blir jätteläge för BP och då har vi 2-0. Bromma pojkarna gör 2-0 och det inhoppar en Rasmus Örqvist med sitt första mål i BP-tröjan. Och det här är ett mål som får det att väga över rejält i BP. Lidholm skjuter där och det är mål! Samuel Lidholm med detta skott och Mito Nilsson tappar in bollen. Samuel Lidholm med första målet i Djurgårdströjan i Allsvenskan och Djurgården leder mot... Och här är Skoglund och skällas igen. Och här är mål för Hammarby! Han får in dem, skällas! Husen i snitt efter 2. Förra året var alltså i hela serien. Oj, alldeles nyss fick han gult kort. Nu åker väl Beidou ut, borde han göra, eller? Det är väl, borde kunna vara ett rött kort på ingång här, även om Nyberg inte riktigt... Han är mest mån om att se hur det gick. Beidou fick ju gult kort. Ja, han visade gult kort. Ja, exakt. Nu kommer det. Det var som att han inte kom... Att han tvekade lite där, Nyberg. Nej, jag tror att han... I press överhuvudtaget. Ja, det är en bra boll. Och det där är bra. Och det där är ett självmål. Och då är det fyran i alla fall. Ja, han försöker komma i vägen för bollen där, Norén. Men det är ett väldigt... Linde spelar fel. Rakt på Nyman. Och här 1-0 Pritza. Och finns det en snackis, finns det en röd tråd som har följt med i 6 omgångar i Allsvenskan 2024? Oj, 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 titta. Här kan Lindberg kliva fram och få ett jätteläge. Och det är 1-0. Jonas Lindberg ger Gais ledningen efter en bjudning av Kalmarförsvaret. Det är veteranen i Gais, 35 år gammal, Jonas Lindberg. Nu ger han sitt lagled. Gustav Svensson där spelar vidare för Fölkelig Persson som fyller på framåt på det här sättet. Försöker lite inåt mitten där fanns för Grell. Här kommer Fölkelig Persson igen och här är Noel Milleskog! Han får tillbaka den ändå. Här kommer Tokmak. Oj, oj, oj. Ja, och så är det.
tufft mellan Tokmak Ngoyen och Cornelius. Och här kommer kort för Tokmak Ngoyen och det är rött. Det är rött. Och nu får de då hålla i Tokmak Ngoyen, tror jag. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna lie to, but like